När jag kom till den här platsen första gången så kände jag verkligen historiens vingslag. Och jag kände också att här hade varit så många olika verksamheter under århundraden. Men hela tiden så kretsade det kring ett jordbruk. Ladugården stod här. Det är egentligen den äldsta byggnaden som är kvar. Men det hade varit en brand i ladugården. Och då så sa vi oss, vad ska vi göra då med den här ladugården? Så det blev ju en idé som växte fram ur historien, kan man säga. Och jag hade ju en dröm då att vi skulle någonstans kunna skapa ett centrum för framtidens mat. En plats där människor kan tänka, kan fundera, kan debattera, kan ha olika uppfattningar. Men allt handlar ju om vad är det för värld vi vill ha i framtiden. När jag började arbeta med miljöfrågor, det var då väldigt länge sedan, det var ju på 80-talet. Och då fanns inte frågan överhuvudtaget. Men det som då var en stor och outgrundlig fråga för så många, det har ju blivit nu en vardagsfråga. Grunden till Axe Foundation var min 50-årsdag. Då jag skapade en stiftelse som skulle arbeta med hållbarhet. Sen har ju de här idéerna vuxit fram och förändrats. Och Axe Foundation idag är, kan man säga, en do-tank. Alltså vi driver projekt, vi utvecklar idéer tillsammans med andra. Och hållbarhet är ju någonting, är ju hjärtat som klappar inom Axe Foundation. Som ordförande för Axe Foundation sedan många år så är jag så otroligt stolt över vilken stark och samlande kraft vi har blivit. Vi ger oss ju på de stora hållbarhetsutmaningarna på ett extremt konkret och praktiskt sätt. Nästan alltid i samverkan med andra, krokar arm, och ofta med företagande som förändringskraft. Och den här fantastiska platsen, det här fantastiska huset på Torsåker gård, det kommer ge oss helt nya möjligheter så vi kan öka takten men också nå ut mer internationellt. Och inget av det här hade ju liksom varit möjligt utan Antoni Axelsson Jonsson och Göran Ennefelt som med sin envishet, sitt driv, sin vision och framförallt generositet ser till att det här finns och ger nya möjligheter. Torsåker är en experimentgård där vi arbetar med alla steg från jord till bord. Och mat är ju det som hela tiden ligger i centrum. Min dröm om den här platsen, ladugården, det är ju att den ska befolkas av många människor. Det kan vara forskare, kockar, producenter, odlare, konsumenter, matnördar. Det ska vara människor som delar idéer, som myllrar här, som testar sina egna tankegångar. Och som naturligtvis också testar i våra kök, våra testkök. Jag tror att det är den bästa miljön att kunna tänka klart och se klart i framtiden. Vi har ju alla lösningar i våra egna händer. Och jag tror att det farligaste vi kan göra är att tappa hoppet. Utan istället så måste vi hela tiden visa vägen. Visa i praktiken att det går att göra saker som många kanske inte tror.
Jag tror inte det fungerar att skrämmas. Jag tror inte att rädsla är någonting som leder till utveckling. Utan det måste vara lusten och känslan av glädje när man ser vad vi kan göra för framtiden och för framtidens mat. Platsen Torsåker skulle jag vilja att den blev ett centrum för inte bara framtidens mat utan kreativt tänkande som går längre än så och kanske framförallt i hållbarhetens tecken. Jag skulle vilja skicka med gnistrande människor i en fantastisk historisk miljö och resultat som verkligen gör skillnad.